Jag har några exempel där jag ska förenkla uttryck. Den första är 2x upp till 2 plus 3x upp till 2 minus 3x. Och här får jag se upp lite så att jag inte blandar ihop olika typer av... här står det liksom x upp till 2, men där står det bara x. Så den här är liksom som en sort. Så då har vi 5 stycken x upp till 2. Så jag skriver det här att vi har 5x upp till 2. Eftersom jag inte har någon annan som här som är 3x så kommer den helt enkelt få vara kvar. Och minustecknet hänger ihop med just den. Så därför måste den vara där. Nästa. Då har vi 3x upp till 2 minus 4 plus x upp till 2. Och här har jag ju någonting jag kan helt enkelt göra någonting med. Men 3x upp till 2, ja men det betyder ju att jag ska ta 3x och det ska jag multiplicera med sig självt. Och sen ska vi ta minus 4 och sen ska vi lägga till x. Den första delen här nu, 3x gånger 3x. När jag har multiplikation, då kan jag tänka att ordningen spelar ingen roll. Så det kan bli lättare att se det om jag skriver det så kanske. Så jag kan helt enkelt ta 3 gånger 3 först, som är 9. X gånger x är x upp till 2. Minus 4 och plus x. Sen kan jag inte göra mer. Eftersom 4, den står utan x och den är ju inte upp till 2. Utan nu har vi hittat de olika. Vill jag skriva det i en annan ordning, vilket jag inte behöver. Men jag kan göra det. Men då måste jag se till att tecknet före, det hänger ihop med... som minus hänger upp med 4 och plus hänger upp med x. Så vill jag svara på ett annat sätt. Hade jag kunnat skriva 9x upp till 2 plus x minus 4. Det blir samma sak. Mitt sista exempel på denna sidan är lite längre. Här står 2y plus 3y minus 5 minus 4y plus 5 minus 6. Och här får jag se upp med att om jag har... additionstecken före parentes, då är det bara att ta bort parentesen. Men om jag har subtraktionstecken före, det var då jag skulle byta tecknet inuti. Är det plus så blir det minus, är det minus så blir det plus. Så nu när jag skriver igen så tar jag bort parenteserna här. 2y plus 3y minus 5 minus 4y. Och den ska jag byta nu till minus 5. Den här står inte inuti parentesen så den hänger bara med där. Och nu får vi börja från vänster och se. Jag har 2y plus 3y minus 4y. Antingen räknar jag i huvudet eller så skriver jag ner dem. Men då hänger ju hela tiden tecknet före med. Så vill jag skriva det igen så blir det 2y plus 3y minus 4y. De vanliga siffrorna drar jag två streck under för att lättare kunna se det. Vad som är vad. Och här har vi ju minus 5, minus 5 till och minus 6. Då har vi alltså 2y plus 3y, det är 5y. Dra bort 4y. Då har jag bara 1y kvar och då kan man skriva bara y. Minus 5. Och så ska jag ta bort ytterligare 5, då blir det minus 10. Minus 6 till, då har vi minus 16 där. Så det man får tänka på när jag har minustecken före parentes, det är att tecknet inuti ska bytas. Jag har tre förenklingar till. Och den första... det är 2 parentes 6y plus 3y dividerat med 3y. Här börjar vi med att multiplicera in i parentes. Så 2an ska multipliceras med både 6y och 3y. Så 2 multiplicerat med 6y och 2 multiplicerat med 3y. Allt det här ska divideras med 3y. Så här har jag alltså 12 y plus 6y dividerat med 3y. Jag skriver det på raden under nu så att jag har fått 18y delat på 3y. Och här så frågan är egentligen så här, hur många gånger får 3y plats i 18y? Men jag kan faktiskt ta 18 och dela på 3, det blir 6. Och y dividerat på y, ja det blir faktiskt bara 1. Så svaret kommer bli 6 här. För de förkortar vi bort där helt enkelt. Vi har en som liknar den som var på förra sidan. Där vi hade lite parenteser. Här står det 7x minus 2x minus 3 plus 5. Här kan jag ta bort parentesen. Om jag kommer ihåg att byta tecknet inuti. Så det blir addition. Den här står ju inte i parentesen så den påverkas inte av det där.
Så jag skriver bara plus 5 där. Vi har 7x minus 2x. Det betyder att vi har 5x. Sen har vi plus 3 plus 5. Det blir 8. Jag drar alltid strecken så att jag drar under talet så att säga. Men även så att tecknet framför hänger med. Så det blir lätt att se så att jag inte gör fel där. Sista har vi här nere. Här har vi y uppe till 2 plus 2y uppe till 2 minus 2 och sen plus 5. Så jag väntar lite med y uppe till 2 så den följer bara med. 2y gånger y. Här multiplicerar jag in så att 2y ska multipliceras med y och 2y ska multipliceras med 2. Så då har vi 2y gånger y minus 2y gånger 2 och plus 5 på slutet. Här får jag jobba lite. Jag har y uppe till 2 plus 2y gånger y. Det blir 2y uppe till 2 minus 2y gånger 2. Det blir 4y. Och sen har vi slutligen 5 där. Nu får vi se om det går att förenkla någonting här. Ja, jag har y uppe till 2 plus 2y uppe till 2. Det måste bli 3 stycken y uppe till 2. Sen har vi minus 4y och plus 5. Men nu har jag ju ingen som är av samma sort här. Så då finns det liksom ingenting mer jag kan förenkla, utan då är jag klar.